Bienvenue à Stockholm. Je suis Camilla Greta. Je vous présente mon roman Un cri sous la glace. Det handlar om en polis som är rädd att binda sig, en beteendevetare som håller på att tappa minnet och en ung kvinna vars älskare precis har försvunnit. De förs samman av två brutala mord.